Gått 17 år sedan Mattias Flink dödade 7 personer och skadade 3 i Falun. Igår fattade Högsta domstolen beslut om Flinks straff. Han döms till 30 års fängelse. Kan därmed släppas ut till sommaren 2014. Mm. Det här var ett beslut som upprörde många igår, samtidigt som många tycker annat. Ja, precis. Och så här diskuterar man bland annat på Twitter. Jag slängde ut en fråga igår och undrade vad svenska folket egentligen tyckte om det här beslutet. Vi ska se om vi kan rulla lite kommentarer från hur folk reagerade här. Så här såg det ut bland annat. Att 20 års fängelse för 7 mord blir mindre än 3 år per liv han tog, det säger allt. Till exempel, det här är ju någonting som upprör en hel del där ute. Mm, säger välkommen till Johan Eriksson som företrätt Flink. Mm, Sven-Erik Ahlhem, ordförande brottsoffrens... vad heter det? Brottsofferjourernas riksförbund. Ja, det är ett långt heter det. Ord. Långt ja, det var väldigt långt. Peter ja. Söderlund, ordförande ex-konst. Det var lite enklare. Ja. Johan, du hade en hektisk dag igår när det här beskedet kom. Mm. Vad säger du om de här reaktionerna nu som kommer efter det här beskedet? Det är lite blandade reaktioner vill jag säga. För jag har också noterat att det är rätt många som tycker att det är rimligt. Ja, men vad säger du om de kritiska reaktionerna som ni ändå möter? Det är ju ganska förväntat. Det är ju en händelse som är oerhört allvarlig naturligtvis. Att jag förstår de reaktionerna. Men juridiken är ganska klar. På den punkten. Rätt, ja. Men där haltar juridiken lite med allmänna opinionen. Liksom. Mm, det är inte så ovanligt faktiskt att det är så. Den allmänna opinionen är ju naturligtvis väldigt för straff. Och så ser inte lagen på det. Sven-Erik, hur ska man se det från brottsoffernas synvinkel på det här beslutet? Man ska ha absolut största respekt för brottsoffren, för alla anhöriga till de mördade personerna. De får ett livslångt lidande, kan jag säga. Det är alldeles uppenbart att det finns en känsla av hem. Det finns en känsla av att man tycker att det är för lindrigt, att han kommer för lindrigt undan. Ska man behöva som anhörig till en mördad person riskera att träffa på Flink på gatan? Så ungefär. Och det måste man ha största respekt för. Samtidigt finns det i den andra vågskådan naturligtvis att Flink har varit en helt fantastiskt skötsam person under fängelsetiden. Det finns också detta med att ett humant synsätt. Men det är väldigt svårt att övertyga den som har drabbats så hårt som de här anhöriga har gjort. Mm. Vad ska man göra för att göra det? För att komma närmare någon sorts förklaring? Ja, alltså man kan ju säga så här att det är sannolikt för kort tid som har fått gå. Det tror jag personligen. 17 år. Ja, alltså det blir ju 20 år sammantaget när han kommer ut. Det är för kort tid med hänsyn till de många offer som han har orsakat lidande här. Det tror jag. Och hade det varit kanske till och med i hans eget intresse att få avtjäna ytterligare några år, möjligen. För att? För att man skulle öka förståelsen för att det blir proportionerligt. Mm. Peter, du då? Vad säger du? Vad tror du väntar Mattias Flink nu? Kommer ut från det här fängelsestraffet efter att ha gjort det? Ja, först och främst, det har ju gått en relativt lång tid då och saker och ting förändras ute i samhället. Det är ju som att komma till en ny värld där ute där man ska bygga upp relationer med vänner, blivande vänner, kanske ta kontakt med förlorade vänner och familj. Men du har själv gjort den resan? Ja, jag har ju suttit i fängelse tidigare och jag arbetar dagligen med människor som kommer ut från långa fängelsestraff. Att längden på fängelsestraff, det sägs att efter 5 år så slutar själva effekten av straffet att fungera som en straffåtgärd. Efter 5 år så börjar en nedbrytningsprocess av människan som sitter fängslad. Så det där är ju liksom om det då ska att straffet då ska liksom vara hämnden, att det är ju längre bara för att hämnas. Eller är det vård vi ska syssla med i Sverige eller vad är det vi ska hålla på med? Det är ju en fråga då. Men Mattias Flink är känd för att alltså, väldigt grova brott. Hur tror du det påverkar det samhällets syn på honom när han ska komma ut? Ja, självklart är det ju svårt, men det är ju den kriminalpolitik vi har sagt oss ska bedriva i Sverige, där vi ska ha en human kriminalvård, där vi ska rehabilitera människor, få tillbaka dem till samhället. Och så länge vi säger oss att bedriva en sån kriminalvårdspolitik, då ska vi försöka hålla oss till det. Mm. Sen kan jag ju förstå anhöriga allting som känner den här frustrationen och så. Självklart, det är ju liksom ingenting. Ja, Johan, hur har Mattias Flink reagerat själv nu på det? Alltså, det är närmast chockartat för honom skulle jag säga. Alltså, han har ju inte vågat tro på detta. Han har ju känt de här reaktionerna förstås från allmänheten och då blir det nästan som en chock när han får det här beskedet, så att för honom är det tungt. Hur och vilka och på vilket sätt har han närmat sig eller på något sätt haft
att göra med de anhöriga till offren? Har ni gjort försök där? Han har räckt ut sin hand och sagt att jag träffar er gärna, men det har inte funnits något sånt intresse än så länge. Är det förståeligt? Jag kan förstå att de tänker så, men jag tror kanske det är dumt. Jag tror kanske det skulle finnas en poäng att de skulle få träffa honom och förstå hur det har påverkat honom också. Vad säger du som jobbar med sånt? Alltså, ett sånt möte måste alltid ske på brottsoffrens vilja, inriktning. Man kan absolut inte låta Flink vara avgörande där, utan det måste vara offren själva, de anhöriga, som får ta ställning till denna jättekänsliga fråga. Det kan vara mycket lyckosamt. Det kan vara något som gynnar också brottsoffren, men det måste alltid ske på deras villkor. Mm. Ska vi ta och lyssna på hur Mattias Flink resonerade 2009 när Lasse Bengtsson träffade honom? Så här resonerade Mattias Flink då kring framtiden. Jag vill ha någonstans att bo, något litet enkelt ställe att bo på och leva ett ganska blygsamt liv helt enkelt. Gärna hålla på med några av mina intressen och så här. Har man tur kanske man kan ha ett jobb. Vad tänker du för slags jobb? Ja, det är antagligen något praktiskt jobb av något slag. Gärna någonting givetvis i närheten av naturen på något vis eller så. Men att komma ut, om du kommer ut, när du kommer ut, hur tänker du på det? Är det enbart lätt? Nej, det är ju inte det. Det är nog det man kan lätt lura sig själv och tro. Att allting ordnar sig bara man kommer ut, men det är väl inte helt självklart att det gör det. För det är nästan skrämmande om man börjar tänka på allt som måste ordnas om man skulle kliva ut imorgon. Liksom. Vad är det då man behöver ordna? Det blir en ganska lång lista. Ja, vad skulle det vara till exempel för din del? Ja, bostad, jobb, pengar, körkort till exempel. Har du skulder nu också, skadestånd? Ja, visst. Hur mycket då? Jag vet inte exakt, men det är mer än vad jag kommer att kunna betala någonsin i alla fall. En person som har begått så här grova brott, hur har det gått rent historiskt sett när man har blivit frisläppt tidigare i Sveriges kriminalhistoria? Alltså jag tror i och för sig att prognosen för Flink är väldigt god. Jag tror den farlighetsbedömning som är gjord beträffande honom är mycket realistisk. Det finns de personer som jag menar måste sitta inne av samhällsskyddssynpunkt livet ut. Därför att det är för farligt att släppa ut dem. Så tror jag inte det förhåller sig när det gäller Flink. Mm. Återstår att se. 2014 till sommaren kan Mattias Flink komma ut. Vi får återkomma till det då. Ja. Och tacka er för att ni kom hit. Tack så mycket. Nu ska vi gå vidare. Det är tvära.